Hej, Helene här. Häng med mig på en promenad. Jag stoppar här nu och så ska ni få vara med när jag kommer en bit bort på vägen. Yes. Jag är jätteangelägen om att få prata med er nu. Men fortfarande så går jag på den här vägsnutten där det förmodligen när som helst kommer bilar. Så vi går en bit till. Okej. Fast vadå gå? Vi kan ju faktiskt dansa fram om vi vill. Vågar man sjunga? Man kan väl inte bara sjunga? När som helst, hur som helst. Vad ska de tro? Jag tror helt säkert att jag är alldeles galen. One love, one heart. Let's get together and feel alright. Oh, här gäller det att ha lite koll. Nu är jag på en lite tryggare och lite lugnare plats. Fortfarande har jag inte tagit mig ut i skogen, men jag befinner mig dock på en något mindre trafikerad väg, så vi får se. Vi kör. Ja. Hur läskigt kan det vara att bara släppa taget, följa känslan, göra det du vill. Förstå hur jäkla mycket vi har stoppat inom oss för att vi ska vara stor flicka, duktig pojke. Väx upp nu, bete dig. Inte vara glad hur som helst. I alla fall inte dansa och sjunga på allmän plats. Ah. Vad är det som händer när vi tillåter oss att bara släppa garden och vara som vi är? Jag tror att det händer väldigt många saker. Och så är det så fascinerande att det är så oerhört läskigt. Jag känner ju så. Jag går och tittar så här. Är det någon som hör mig? Är det någon som ser mig? Dansa. Sjunga. Gå här och prata. Med sig själv. Galna kvinna. hur ska vi göra om vi vill komma igenom det här och våga lite mer? Alltså våga släppa taget och bara vara. Så som vi känner för att vara. Naturligtvis är det värdefullt med ett stadigt inre arbete, att skala bort de rädslor som vi har fått med oss, som egentligen inte var våra egna, inte sjutton var vi rädda så från början. Vi har ju fått lära oss, precis som med alla andra märkliga rädslor. Och så det är ju värdefullt, men sen är det ju också att även då om det kommer en bil och passerar mig nu, så handlar det om feel fear and do it anyway. Bara keep on walking. Bara gå. Fortsätt. Och vad är det värsta som kan hända? Ja, vad ska de tycka och tänka? Vad ska de tycka och tänka? Och i husen här. Nu kommer jag gå förbi en massa hus. Vad ska de tycka och tänka? Och de kanske tänker att wow! Undrar vad hon pratar om.
Jag skulle vilja sitta som en liten fågel på hennes axel och få höra. Eller så tänker de, människor nu för tiden, kan de inte gå ut i naturen utan de är så telefonen och filma sig själv. Men vad de tycker har ju då inte med mig att göra. Vad har med mig att göra? Jo, mina programmeringar, mina känslor som jag upplever. Och jag säger de här sakerna. Allt jag pratar jag ju naturligtvis till mig själv. Och så pratar jag till de av er som känner att ja, det är dags att lätta upp en aning. Vi kanske vill tänk om stämningen kunde lättas upp lite grann hemma så att det inte är så himla allvarligt allting. Och tänk om vi skulle kunna lätta upp lite grann på jobbet. Ha lite liksom, vara lite spontan och ha lite kul mitt upp i allt allvar. Tänk om, ja, vi tittar ut i världen, om vi skulle kunna lätta upp en aning. Men det är ingenting som börjar där ute. Det börjar här, i mig. Vad är det Bashar säger? För att nå upplysning, det första steget till upplysning, vad är det? Ja, man kan tänka att det kanske är att sitta och meditera på en bergstopp eller någonting sånt. Nej, första steget till upplysning är att lighten up a bit. First step to enlightenment is to lighten up. Ah, ta inte dig själv på samma blodiga allvar och livet. Och det här går ju naturligtvis att lysa på från många olika håll, för det händer allvarliga saker där ute. Jag pratar nu mer generellt för att släppa på den du är. För det finns så mycket härligt i dig som du gömmer där inne. Varför ska du bespara oss från din fantastiska energi och den du faktiskt är när du släpper på? Och jag vet att flera av er som tittar här har tankar på att kanske starta en YouTube-kanal, att dela din värdefulla information. Och då säger jag egentligen bara, gör det. Var den du är. Du märker ju, vi gör ju en massa så kallade misstag. Det blir inte helt perfekt alla gånger. Och det funkar ändå. För de som inte gillar det, de slutar ju följa. Eller scrolla vidare. Eller ve och fasa. Det kan hända att någon droppar en läskig, elak kommentar. Och då får ju det vara helt okej, eller hur? För jag gör det jag känner att jag ska göra. Och du gör det du känner att du ska göra. Och vad händer mer? Hoppas det går bra fast det blåser nu. Ja, jag kör ändå. Eller ska jag pausa? Jag ska säga en till viktig sak. Jag pausar tills jag kommer ur blåsten här. Kolla här. En stig. Okej. Vad händer när vi relaxar? Man måste inte dansa och sjunga, men du förstår kanske vad jag menar. Släpp lite gard, släpp lite ordentlighet. Släpp på mer av dig. För ur det kommer det slumrande aspekter av dig. Aspekter hos mänskligheten som har sovit i väldigt många, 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 många år. Och det jag pratar om då, det är de gudomliga feminina energierna. Ett ämne som går att lysa på från många olika håll. Och jag tänker toucha det nu. Jag pratar inte om kvinnlighet. Jag pratar inte om feminism. För det är inte mina områden. Jag pratar om att släppa på den här sköna feminina energin. Dels den mer ljusa som kan få utlopp för så mycket glädje, så mycket lekfullhet och spontanitet. Som verkligen höjer frekvensen och vibrationen på den här planeten. Är det någon fler än jag som skulle känna att det skulle göra ganska gott?
Så det kommer bara mer och mer och mer av det här. Aspekter av oss själva som vi kanske inte riktigt har varit i kontakt med. Lite läskigt kanske. Men det som kommer fram, det är ju mer av den du är. Det kommer också fram mer av de här stabila, rakryggade, kraftfulla energierna. De som inte tolererar maktens misshandel, höll jag på att säga. Okej, ja, av mänskligheten. Så att så mycket av det feminina kommer fram. Och okej, nu hör jag. Jag hör vad vi ska komma fram till med det här. När vi släpper på mer av de feminina energierna, män som kvinnor, då kommer vi i kontakt ännu mer med våra mediala förmågor. Om vi ska definiera det som det. Din intuition, din förmåga att ha kontakt med kanske någon som ser skogens väsen här. Berätta för mig om ni ser dem. För mig är ju seendet inte min starka sida. Jag har andra aspekter av min medialitet som jag är betydligt starkare i. För vi behöver inte. Många gånger tror vi att för att vara medial, då behöver vi se. Och vi tror att vi ska ha sett sedan barnsben. Ja då, jag har sett tomtar och troll sedan barnsben. Och jag har pratat med andar sedan jag var barn. Vet du vad? Har du något som helst intresse för en, vad ska jag säga, personliga andliga utvecklingen, för det mediala i någon form, så är det ingen slump. Du har så mycket inom dig, tror eller ej. Va? Jag? Är det någon som tänker? Precis som jag tänkte. Nej, ja visst, det är intressant att gå till andra, men jag, nej, inte jag. Jo, du också. Och förstå, när vi får tillgång till den här källan av information och support, som egentligen alltid har funnits där, men vi har inte varit medvetna om den. Och vi har inte trott att vi kan. Vi har inte trott att det är okej. Okay. Nej, men jag kan väl inte bara be guider. Hur skulle det se ut? Det är väl egoistiskt. Du får be om precis vad du vill. Och du får hämta upp hur mycket du vill av din power. Den behövs. Den behövs för världen. Men den behövs för dig också. För den kommer att hjälpa dig att på alla sätt må ännu bättre. Ja, det här är ett ämne att kanske fördjupa sig i så småningom. Jag tänker så här nu, avslutningsvis. För det är mycket mer jag har på hjärtat, men jag tänker inte göra en längre video. Jag vill också prata med er om villet, det vi pratade om på Mindpower-träffen igår. Vi hann komma igång med det lite grann, men det finns så mycket mer att prata om villet. Vet du vad du vill? Vågar du fokusera på vad du vill? Vågar du öppna upp för ditt vill? Och jag tänker att det kommer att få bli en live här på YouTube om några dagar. Jag ska på kurs i helgen, så det blir inte helgen. Kanske måndag kväll eventuellt. Och så snackar du och jag och resten som vill. Vi pratar om villet i stort och smått. För jag tycker att vi kan få lysa på det i stort också, så att du kan få ventilera och kanske få någon tråd som öppnar upp för det du känner är, yes, det här är jag. Tänk om jag la tid på det här. Hur bra skulle jag kunna bli, och hur fantastiskt skulle det inte kunna kännas, och hur mycket skulle jag inte kunna ge till världen. Så vi tar det på en live, för där behöver vi liksom, vi behöver ha dialog, känner jag. Så tack så mycket för idag. Nu går jag ut ur dungen, för det är myggor här inne. Ha det fantastiskt bra. Tack för idag. Puss, hej.